Hallå där! I det här avsnittet så är Ruben Börjesson, vår polis från Nyköping, på besök i studion och svarar på tittarfrågor tillsammans med Bodil. En sak kan vara bra att lägga på minnet, att svaren han ger, de var aktuella den gången. De kanske inte är lika aktuella idag. Men nu kör vi! Hej och välkommen Ruben! Tack ska du ha! Idag så ska du få svara på frågor som vi har fått från våra tittare. Vi får ju väldigt mycket mejl och brev med frågor här varje vecka. Och många av dem rör det här med hur vi beter oss i trafiken. Så till exempel det här med rondellkörning, det är en stor fråga. Hur ska man göra egentligen? Cirkulationsplats kallar man det för i trafiklagstiftningen. Och det som är nytt där, det är att själva cirkulationen där man åker runt in i cirkulationsplatsen, det ska behandlas som en egen väg. Och när jag kör in där så har jag väjningsplikt till de som är där inne. Så även om det inte finns en väjningspliktsskylt när jag kör in i en cirkulationsplats, så har jag väjningsplikt i förhållande till de som är där inne. Och sen en grej som är ny. När jag kör ut ur rondellen så ska jag alltid blinka, även när jag kör rakt fram i rondellen så att säga. Annars är det som förut, när jag kommer fram till rondellen, ska jag till vänster så lägger jag mig i lämpligt körfält. Vänster är väl i allmänhet och blinkar åt vänster. Ska jag till höger så höger körfält och blinkar till höger. Och ska jag rakt fram så blinkar jag inte när jag kör in i rondellen. Men du blinkar alltid ut ur rondellen. Okej, så det är viktigt att vi visar vår avsikt. Just det. Så ska vi använda blinkers så att vi hjälper andra trafikanter så att vi får smidigare trafik. Då om vi lämnar rondellen så är ju det här med blinkers tydligen ett problem. Vi har slutat använda blinkers, säger våra tittare. Ja, vi är slarviga med det. Vi tänker bara på oss själva. Men det är ju faktiskt ganska smidigt. Om jag själv kommer fram till en cirkulationsplats då bilen som kommer i cirkulationen blinkar och ska ut och se att jag kan köra in. Mm. Ja, använd mera blinkers. Mm. Sen så har vi en annan fråga. Dimljus. Hur använder man dimljus? Ja, det är också många som gör fel. Massor som gör fel. Alltså, dimljus tillsammans med halvljus, det är aldrig tillåtet. Dimljus får jag använda ihop med helljus. När jag får använda helljus så får jag använda dimljus om jag vill. Men tillsammans med halvljus är det förbjudet. Istället för halvljus så kan jag få använda det vid två tillfällen. Det ena är vid dimma, när det är nedsatt sikt så pass mycket så jag har bättre nytta av dimljusen än halvljuset. Och det är ju en ytterst extrem situation i så fall. Eller också får jag använda dimljus på dagen istället för halvljus. Men tillsammans med halvljus, nej. Vad kostar det? 400 kronor tar vi för det. Ja, där ser man. Mm. Ja, men nu är det ju så att väldigt många nya bilar levereras med halvljusautomatik, alltså att man kan inte sätta på dimljuset utan att ha halvljuset på. Nej, det är kopplat så, för att i en del länder i Europa så är det tillåtet att ha halvljus och dimljus tillsammans. Och bilarna är ju helbilsgodkända för hela Europa och då passar de på olika marknader då. Men användandet i Sverige, där är det inte tillåtet. Men borde man inte kunna anpassa det här till svenska förhållanden? Ja, det är ju det här med EU och att bilarna ska få vara helbilsgodkända. Då får vi en del såna här effekter som kanske inte är så bra. Men det är tekniskt möjligt? Ja, det är ju inga bekymmer. Nej. Och så har vi nyheter också när det gäller filkörning. Mm, det har vi på 70. Det är vägar där det är flera körfält i varje riktning. Då. Och det är framförallt på våra storstäder, de stora infarter och utfarterna. Där är det fritt att välja körfält direkt när jag kör in på en sån här stor infart. Förutsättningen är 70 eller lägre hastighet. Och är det då så att jag vet att jag ska till vänster långt, långt där borta, så kan jag välja vänster körfält direkt när jag kommer på den här bredare vägen. Då. Och kommer det då kapp en bilist bakom som vill åka fortare än mig, då är det hans bekymmer. Han får byta körfält och köra förbi. Och då kan det bli en omkörning på fel sida så att säga. Och det är alltså tillåtet nu. Men jag får ligga kvar som kör långsamt och vet att jag ska svänga. Ja, just det. Och i allmänhet är det ju de som följer hastighetsbestämmelserna på de här stora infarterna som kan välja körfält och får ligga kvar nu. Förut så var ju de tvungna att flytta sig för snabbare trafik. Men det är en bra regel tycker du? Ja, jag tycker att det är en bra regel och det lugnar ner lite grann det här. Mm. Hallå där! Gillar du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag.